It's been a long time coming, but I know the change will come. Oh, yes, it will. Sam Cooke sa, the change will come. Och precis som det här temat handlar om att change the game, att förändra inriktningen på idrottsrörelsen, så kommer det ta tid. För den amerikanska medborgarrörelsen så tog det väldigt många år innan de fick en svart president. But the change, förändringen kom. Och jag tror också att svensk idrottsliv behöver få till en förändring.